Sist opp gifte nå da, for diagnost 2. Det 13, oppgift 13. Antallet innvånere i en stad 50 000 og beregnes øke med 3% hver år. Oj, det nesten som filippinerne. Det ganske mye, faktisk. Tekne en funksjon som beskriver antallet innvånere i staden efter x år. Så har vi den som vi skulle kunne anvende, som vi har sagt förut, det måste vara y är lika med c, det ursprungsvärde, multiplicerar med a, förändringsfaktor upphöjt till x-tiden. Så y vet vi inte. Så det är funktion som vi har nu. C som är 50 000 multiplicerar med a. Förändringsfaktor, den ökar 3%, så 1,03 upphöjt till år, x-år. Och b, när är antalet invånare 65? Så ser man så här. 50 000 multiplicerar med 1,03 upphöjt till x är lika med. Alltså y, det nytt värde, är 65 000. Så man ska skriva x är lika med år. Men problemet är att ni har inte lärt er att lösa när x är exponent. Det kan man, ni har inte, det inte ingår i er kurs att lära er logaritmen. Så jag ska visa genom, om ni har ingen grafräknare, det måste se till att ni ska prova er fram. Så är det bara. Jag snor i näsan. Okej. Så har vi graf. Står här. Och vår graf är från första början. Den som ni har här. I är lika med 50 000. Multiplicerar med 1,03. Upphöjt till x ser jag. Så tar ni graf. Ni ser inte den naturligtvis. Tar vi auto. Så vi får hoppas att ni ser den. Ja. Där är den nu. Ska bara se till att det är lite. En till. Sen går jag ner. En till. Så ser ni den. Att den går upp. På det sättet. Och då tar jag gesol. Där nu då. Och då tar jag F6. Och jag skulle räkna X. Så X-skal F2. Och då gör jag det nya värdet 65 000. Som ni ser nu. Det står 8. X ska vara 8,88. Eller. Och ungefär. Skriver jag här nu. X är ungefär 8,876. 876. Och det är tillräckligt att säga att det är ungefär 9 år. Det är också år där.